Tja, jag heter Alfred och idag ska jag fråga någon random mini-fjortis hur det går för henne om det finns några snygga kläder här på bred Lidingö stockholmska. Nej, alltså, ursäkta mig, men jag är Ines. Ni råkar inte läsa någon plats och vill köpa snygga kläder. Jag menar, jag letar gamla, typ av slödliga kläder. Alltså, vad är det med den här jävla staden? Men jag hittar ingen affär som säljer snygga kläder. Du har inte veta vad. Vad är det med den här staden? Shit!